och välkommen till en helt ny vlogg. Det är nu en helt ny dag här i New York. Det är faktiskt ett fint väder idag. Det är blå himmel, men det snöar även på något konstigt sätt. Jag och Jennifer är här i vårt rum. Vi ska ner och käka frukost väldigt snart. Jag är fortfarande väldigt sjuk, så det suger, vänner. Därför jag är tvungen att bli sjuk när vi ska åka iväg och göra roliga saker. Men det är så. Ja, ni såg frukosten igår. Den såg ut så här. Fucking amazing. Så idag lär bli precis lika bra. Jag ska bara beställa lite annorlunda grejer. Så får ni se det också. Det här tror jag är vår sista frukost. Vi ska hem ikväll. Jag är inte taggad. Eller jo, det är jag fan. Jag saknar fan Felicia jättemycket. Dagens utstyrslar. Jag har en skjorta ifrån jag vet att det inte vart. Här under har jag en t-shirt ifrån Jack and Jones. Här har jag faktiskt ripped jeans ifrån ett ställe som heter The Sting, tror jag. Det är inget märke som finns i Sverige, jag köpte dem i London. De är fett nice i alla fall. Den här är några skor. Vad är det ungefär? Jag tittar på snön. Det är fint, det är inte ett mål. Såg du? Bara titta. Det är bara små kycklingar som ramlar ner liksom. Alltså storleksmässigt. Typ där, ser du? Jävla kyckling flyger ner. Det är fan sant, det där är fan en kyckling. Ja. Kort, kort. Okej, skål. Nu ska vi faktiskt gå härifrån, så vi har packat allting och ja, rummet är klart allting. Vi ska faktiskt sticka nu. Vi ska stanna kvar i New York ett tag till, men vi måste checka ut. Och de stängde dörren på mig. Ett litet hopp i tiden. Nu har vi ätit klart frukosten obviously, och nu är vi ute och går. Vi är vid Times Square alldeles snart. Vi tänkte dra till Forever 21. Hon har varit på Victoria's Secret och köpt lite grejer. Men jag tänkte dra till Forever 21 och köpa lite kläder. Jag har aldrig varit där, så jag vet inte ens om det finns något för mig, men det är värt ett försök, you know. Okej, hur går det där? Okej, vi är inne. Kvinnorna har alltså fyra våningar och jag har en. Okej, alltså, no joke. Det här är typ häravdelningen. Och det är typ ett helt köpcenter för tjejer. Vadå, du kan ju lätt hitta någonting. Ja, jag får försöka helt enkelt. What is this? This is Christ. No. Okej, alltså det här ser ju alltså lite udda ut. Anledningen till att jag trodde att det här skulle vara ett bra ställe är för att alla snygga Bitmoji outfits är härifrån. Det här liksom. Bra. Den här har de dock lyckats med. Ja, men ta en sån. Nej, jag var jättefull. Jag har varit sjukt besviken på den där butiken, men jag har gått härifrån nu. Vi hittade ingenting vi ville ha, vi hittade typ en enda grej. Och när jag skulle pröva dem så gick vi till ett provrum, och det var stängt. Vi gick till ett annat provrum, och det var stängt. Och så gick vi till tredje, och det var stängt. Så vi bara sket i det, för det var bara en grej hittade som var stängt. Alltså shoppingen för killar i New York, det är verkligen sämst. Det är verkligen bland det sämsta jag har sett. Varenda butik du går till så är det bara tjejkläder. Det är tyvärr sant. Ja, vi ska till American Eagle och se om vi kan hitta någonting där, men alltså om du är kille, åk inte till New York för att shoppa, det är fan det sämsta. Det är bättre i Moose, eller Täby Centrum, whatever. Vart som helst är bättre än det här. Very disappointing. Hon stack till Starbucks i alla fall. Och köpte en iste. Ja. Och jag köpte en vatten. Jag köpte en peach green tea lemonade. Alltså, jag tog en vatten och en proteinbar. Ja. Jag heter Octane Resume just nu. Jag har några grejer jag ska pröva här. Här är mitt outfit. Ja, ni har redan sett det, men jag tycker det är nice, men jag ska pröva det här också. Det var det jag kunde hitta. Det var bättre grejer här i alla fall. Vi får hoppas att det ser bra ut. Här är då en blå hoodie med avdragna armar. Eller avklippta armar. Jag tyckte den var fett cool. Sen har jag de mjukisbyxorna här. Very comfy. I like it. Här är vi den rosa. Den var faktiskt fett snygg. Jag glömde filma det. Men jag tror faktiskt att jag ska köpa det här. Men jag skiter i byxorna för de var alldeles för påsiga. Så det var inget snyggt. Det här är nice. Så jag tror vi köper det här. Hold on again. Okej, vi lämnar nu Times Square, vi är på väg tillbaka mot hotellet för vi måste hitta något ställe att käka på. Och man kan inte käka vart som helst nu när hon är vegetarian och jag är vegan. Så vi är på väg tillbaka till hotellet, men först ska vi svänga in på M&M-butiken. Alltså godisbutiken. Här! M&M. Right here! Jag vet inte varför, men hon ville det. Okej, så vi hamnade faktiskt på samma ställe som igår. Vi sitter nu på By Chloe. Jag beställde in samma burgare, samma allting, för tittar de var så jäkla god. Jennifer beställde in någon pestopasta, så nu väntar vi bara på maten och hoppas den är lika god idag, det är den säkert. Och sen efter det här så ska vi träffa våra föräldrar. Och sen ska vi tyvärr åka till flygplatsen, så det här är sista New York-dagen. Ja, klockan är just nu
13.40 och vi ska åka till flygplatsen ungefär 3:30. Det är ganska snart, nu kom jag in först, så nu fick jag lite vatten, det är bra. Jag vet inte om ni hörde, men jag är jättesjuk, jag har varit i hela resan och jag vet inte, det är så tråkigt. Så fort jag ska åka utomlands blir jag sjuk, jag har inte haft en enda frisk dag. Men you know, ibland så tycker inte livet om en, men ibland så gör det. Så man får liksom uppskatta det när det är bra, liksom. Jag vet inte vad jag pratar om, jag är helt lost. Jennifer stirrar på mig som är ute i huvudet. Oh my god, who are you? Well. This looks awesome. Det här kommer vara så jävla gott. Vad har du beställt min? Du beställde en quinoa taco, eller hur? Och jag beställde min som vanligt avokadoburgaren. Eller ja, guacamoleburgaren. Och det här är så jävla gott. Om ni är i New York, ät här. Det är det bästa stället ni kan hitta om ni är vegetarianer / veganer. Vad tyckte du om maten? Can I bring this home? Alltså man vill typ vara i New York bara för den här maten alltså. Jag åt upp min hamburgare på typ såhär 2 sekunder. Jag var så jävla hungrig. Ska du beställa något mer? Nej. Så det var ett tag sedan sist jag vloggade. Nu sitter jag alltså på flygplatsen som ni säkert ser. Jag har köpt lite snacks av på flygplanet. Veganska grejer. Typ såhär rostade gröna ärtor och så lite proteinbars som vanligt. Så snart är det bara att gå på planet, så blir det en ungefär 8 timmars flight hem. Och jag är så jävla taggad på att komma hem. När jag kommer hem så kommer Felicia vara hemma hos oss, för jag gav henne nyckeln innan jag åkte iväg. Så hon kommer ligga hemma i min säng när jag kommer hem, så det kommer vara jävligt mysigt. Jag har saknat henne som fan. Så snart ska vi hem. Då är det dags att boarda snart då. Så nu är jag äntligen hemma. Jag mår skit rent ut sagt. Men det är en dag imorgon också liksom. Nu är jag äntligen hemma, det känns jävligt bra. Jag vill bara tacka dig för att du kollade på den här videon. Jag uppskattar dig som fan. Riktig legend är du. Om du inte redan är med i Squad, vad fan håller du på med? Det finns en knapp rakt ner där som är asnice att klicka på. Det känns fett coolt med er. Och välkommen till den coolaste familjen på YouTube Sverige. Ja. Jag måste i alla fall avsluta vloggen här, för jag är skittrött, jag vill gå och sova. Men ja, sov så gott squad, stay hype, så ses vi sen. Hej då.